Jeg vil gerne fortælle lidt om menneskets forhold til tid og rum. Og det er nogle gange blevet lidt abstrakt, det her indhold, men jeg håber, at det vil være fuldt forståeligt alligevel. Nå, så kommer alt på en gang. Det skal jo helst komme en gang, men skidt med det. Altså, man kan spørge sig, hvordan definerer vi det her med tid? Og jeg har været inde på det forut. Jeg mener, at den eneste tid, som eksisterer, det er oplevelse. At vi oplever en ting ad gangen, og derigenom så opstår tiden. Men tid er jo også et uttryk for bevægelse. Og bevægelsen, den gør jo også, at alle begivenheter, alt det vi oplever, det finder jo sted, altså det har plads. Og derigenom så opstår også oplevelsen av rom. Så det er altså nær knyttet til livsopplevelsen tid og rom. Så det er jo Martinus verdensbild vi utgår fra. Nå er spørsmålet om tid og rom er noe ytre eller noe indre som begivenhet. Og jeg mener jo at egentlig så er det som vi opplever som den omgivende verden, og altså noe ytre i virkeligheten, noe indre. Jeg er jo den meningen, men det er min fortolkning om Martin, så det finnes i det hele tatt ikke noe ytre verden. Det er en illusion, men vi opplever jo det sånn at det er ytre verden. Ja, jeg har noen symboler, men de symboler behøver jeg måske ikke forklare nærmere nå, men det her er jo. Jo, man kan jo se det. Det her er jo verskenløsningen, og vi ser de tre figurene i midten der. Nå er det noen som har stjålet min pegefinne. Men den der har haft den sidste, ved jeg. Nej, jo. Det må du også ikke. Du lavede det. Det har de tre verdensimpulser, men det er jo for å vise de impulser. Det tar et stykke tid, og det strekker seg det er mellom om på 2000 år, mellom den gamle verdensimpulsen og den nye, nesten 2000 år i hvert fall. Man kan si at den nye verdensimpulsen begynte med videnskapen, så den begynte vel på alvor, ja, man kan si 1800-tallet, noe ting. Og det kom jo en gang å bli åndsvidenskap. Så vi ser at godommen er tålmodig. Det er ikke noe som sker hurtigt. Vi skal jo leve ord, vi skal jo oppleve allting, oppfylle alle ønskninger og så videre. Og det tar stykke tid. Og livet det er jo ikke kun til fordi at vi skal komme til målet øyeblikkelig. Det er også hele utviklingen, hele altså veien til målet som er lige så viktig. Her har vi det levende vesenet, og her har vi hovedsymbolen, hvordan vi utvikler oss. Og så kan man tenke seg at det er kretsløpet, er det nesten meningsløst å telle det i år, og så videre, for det er jo kun i den fysiske verden som vi har år, og altså det tidsbygget. Men det har jo ikke noe med livsopplevelse å gjøre. Men rent symbolisk kan man si at det dreier seg om milliontals av år, og måske milliarder år, jeg vet ikke, men det er altså fantastisk store, det er altså som årstider som er kjempemessige, fordi vi skal nå og bli mett på alt i mørket, og bli mett på alt i livet, og det evige livet det inneholder en masse ting som vi skal oppleve, og det er meningen, og det er andre kretsløp. Det er den tidsopplevelsen også, liksom man skal bli mettet. Og hvor lang tid tar det? Ja, det tar den tid
det tar och blir mättet. Så det är egentligen det enaste svaret på hur lång tid någon tar. Jag kommer igen in på det här som jag varit inne på. Det är fantastiska citatet att det existerar ju kodinämnt i något jäget som uppfyller allt. Sansämnen blir den synlig som ett något vid vilket något nummer ett jäget kan uppleva sig själv. Men en upplevelse av detta något är inte detsamma som detta något själv. Upplevelsen kan i sin dybelse analys aldrig någonsin bli annat än en kopi av verkligheten. Det betyder ju att inget är i verkligheten sådan som vi ser ut till att vara. Alltså vi ska inte ta den upplevde världen för given. Självfølgelig är vi nöjda till att förhålla oss till den upplevde världen. Men vi måste förstå att det existerar något annat. Verkligheten framställer med två analyser, nämligen den absoluta verklighet, jaget, och synet av denna verklighet. Den sansade och därmed frambakt eller skapte verklighet och den absoluta verklighetens högsta analys är således framträdande som tre forskelliga något, nämligen något nummer ett, ställer den oraklig verklighet, något nummer två, sansade skrävämne, och något nummer tre, synet eller upplevelsen är verklighet. Och det jag vill fortälla om det är alltså lite om den upplevde verklighet, sådan som vi upplevde. Det här har vi i kontext att vi bygger upp ett nytt kosmiskt bevissthet i den fysiska världen genom planteriet och dyreriet. Och att den här odlingen den ledes av kosmiska väsen och ett försyn. Och det tar styck tid. Men här ser vi ett än större kämpemässigt perspektiv. För hela den här utvecklingen som vi har genomgått, alltså det som tillsvarar den biologiska evolutionen från planteriet in i dyreriet. Här befinner vi oss alltså på varg. Och han har forskjelliga symboler. Det är korsets symbol, alltså vi har ju en lemmets form som liknar korset. Vi är på väg in i det riktiga mänskeriet och upplever här efter honom visdomsriet, den gudomliga världen, särlighetsriet. Och så kommer vi in i ett nytt krets. Jag gör det igen. Så kommer vi in i ett nytt och ett nytt dyreri, men som klodväsena. Alltså jordklodet är ett levande väsen, det är en organism för klodväsen. Vi kommer också vid det nästa spirakelslut och blir ett klodväsen. Och klodväsen får kosmisk bevissthet och blir ett åndeligt klodväsen. Och... ska vi se? Nej. Kommer in i ett nytt planteri. Det ska vi sälja ut på alla. Som mälkebergsplante. Alltså bevissthetsmässigt. Mälkebergsdyr. Nej, solsystem. Solsystemsplante. Solsystemsdyr. Och sedan får kosmisk bevissthet som solsystem. Och sedan nästa gång blir det alltså mälkebergsväsen. Och dessförinnan så var vi i organspiralen, dessförinnan i cellspiralen och dessförinnan i någon partikel eller någon mindre beståndsdel, vad det nu är. Någon gång kallar han det atomspiralen, men vad var det innan? Vad var det innan denna partikelspiral? Ja, så var det mikrokosmisk mälkebergssystem. Mikrokosmisk solsystem, mikrokosmisk planet, klodväsen och så vidare. Och vad kommer därefter? Jo, så kommer makrokosmisk
partikelspiral och så vidare. Det är alltså synprinciper som gentäser i all evighet. Och perspektivet ser det ut som att allt blir större och större, att vi är på rejse från mikrokosmos till makrokosmos. Men det är ju kun en illusion, för vi har redan i all evighet varit på rejse genom livet. Så vi har alltså en oändlig fortid, en evig fortid. Så det betyder att allt i verkligheten är i mitten. Det finns ingen någon som är större eller något annat. När vi upplever störelse så är det kun perspektiv. Och när vi upplever tid, tiden är förbunden till störelsen. Så det är som för jordkloden, ett liv för jordkloden är måske flera miljarder år. Och för oss genomsnittlig ålder för ett människa. Och för organen, de upplever ju detsamma. Men det är ju utvecklas mig mer, för de lever i ett annat tidsperspektiv. Och cellerna, de upplever sitt liv förhållsvis kortare i sammanligning med oss. Så tid är nog högst relativt, och det avhänger av livsupplevelsen. Och störelsen är också relativ. Allt är livet så stort, och allt har samma tid. Det kommer livsupplevelse. Och så vet vi också att allt är organiserat på den måden, att det är liv innan i liv. Så här har vi ett levande väsen som har organ. Organväsendet som är levande väsen som samarbetar. Och så har vi cellväsendet som också består av mindre beståndsdelar. Allt består av något, oavsett hur lille vi syns att det är. Och allt har en plats oavsett hur stort vi tror att det är. Det finns inga gränser uppåt och det finns inga gränser nedåt. Jag ville kun visa här en symbol som Martinus inte har förklarat egentligen, men det var den sista symbol han tegnade med 19 eller 20 spiralkretslöp. Och här kommer man alltså så djupt ner i mikrokosmos så att det blir tankematerie sett i vårt perspektiv. I denna tankematerie lever levande väsen, alltså där finns kulturer och levande väsen, alltså befolkade världarna som vi upplever som tankar. Fordi, alltså man kan ju nämnt skifte tankar, men för dessa levande väsen upplever det att det har gått en massa tillsvarande år sammanlignet med oss. Och på samma måde så är ju det som är mänsklighetens kulturer som sträcker sig över århundraden, det är kunskiftande tankar för jordklotsväsendet. Så man ser där hur man upplever tiden forskärligt. Ja, så vad är det en egentlig forskel mellan den fysiska och andliga världen? Så må man ju se att det är forskelliga funktioner. I den fysiska världen som man upplever motstånd och där man kan utvecklas, i den andliga världen kan man slett inte utvecklas. I absolut hänseende så är ju det kun forskelliga sanseinställningar. Så verkligheten är ju allt andligt. Men man kan säga att den fysiska världen det är ett att sanserna är inställda på en bestämd måde så att man upplever att tingen gör motstånd. Det är alltså våra sanser, hur det är inrättade. Och så har vi perspektivprincipen. Och störelse, det är alltså något relativt. Och vad är forskellen mellan tid och evighet? Ja, evigheten är slett inte någon tid. Alltså, det är mangel på tid som är evigheten. Vi ser det här är slett inte någon tid. Och jag forskar mellan rum och oändlighet. Ja, det är oändlighet, det är slett inte någon rum i det hela taget. Det är alltså det som befinner sig bortomför tid och rum. Här har vi ett bild som Martinus visar forskaren mellan åndsforskning och materiell forskning. Om vi nu tänker oss att vi befinner oss här och ska forska ner i mikrokosmos, så ser vi att det blir mindre och mindre
Och till sist kan vi inte se något som helst. Själv om vi har det starkaste mikroskopet och apparater och maskiner så kan vi inte se. Det blir en tåre. Och Lisa och så kigger vi upp i makrokosmos så blir det också en tåre. Alltså först är det en stjärnehimmel och så sedan ser vi inte någon som helst. Själv om vi har det största teleskopet. Så man ser att det finns en gräns för den fysiska forskningen. Man kommer till en gräns där man slett inte kan iaktta något längre. Nere i mikrokosmos och inte upp i makrokosmos. Och för att förstå livsmuseets lösning så är det inte att gå så långt bäck ner i mikrokosmos och upp i makrokosmos som möjligt. Men det är att pröva att finna lösningen, livsmuseets lösning i vårt eget perspektiv, där vi lever. Och därför är det den andliga aspekten. Vad är det vi upplever? Jo, det är det levande, det är evigheten och oändligheten. Vi ser godomens jag och vårt eget jag och förbindelse mellan godomen och oss själv. Det är ju det som är omforskning som visar tidens plats i helheten. Så det är därför det är korset, det är två dimensioner som ska uppfyllas. Det är den materiella forskningen och det är evighetsforskningen. Så har vi den här berömte symbolen som kallas symbol 5 och 4, mänskelivet som stjärnesystem. Och om vi har läst i Livets bok 6 så kan man se att att om vårt liv vill bli förstört upp och vi befann oss på en lilla atom, att vi kunde göra oss själv så små att vi befann oss på en atom och kigade upp på himlen, så ville vi se en helt annan stjärnehimmel än den vi är vant till. Och det står också i Livets bok 6 där att goda sönnen, den spör sin fäder, vad är det för någon stjärnehimmel? Så jag säger, jag kan inte igenkänna det stjärnetegn som jag plejer att se på himlen. Jag hade i din egen leve sett i ett visst perspektiv. Alltså man kan gå ner i mikrokosmos, sådan ser levet ut. Ja, men den står ju helt stilla, säger goda sönnen. Och där kan det vara. Jo, och varför ligger figuren vandrätt? Ja, det är där upp och ner för oss, är inte alltid upp och ner, och det är världsrummet. Man vill måste ju också se, varför kan man inte se någon bevegelse? Men vi ska huska på att när vi förstår den mänskliga organismen upp i detta format, så har vi också förstått både rum och tid. Vår jordliv är blivit så förminskade att vi inte ville kunna uppleva att figuren bevegde sin arm. Blott armen bevegdes upp till huvudet måtte vi ner i vårt format och blev tusende av liv för att kunna se det. I ett liv ville vi inte kunna se någon bevegelse. För oss är det ord som har stått still. Så förstår vi att när vi kikar upp på den aluminiumiga stjärnehimmel så är det verkligheten levande väsens organismen som vi ser. Men stjärnorna ser ut till att stå still. Det är för det att det är en annan tidsperspektiv och det andra störselperspektiv. Och därför kan vi inte uppleva att det är någon levande. Och det upplever ju i sin tur att det vi upplever är lynhurtigt för dem. Det är verkligen en kännskärning att människor ser sådan osett nere från mikrokosmos. Vi ska träna oss upp till att kunna gå upp och ner i mikrokosmos och makrokosmos och mikrokosmos med den intellektualitet vi har. Det är ju för det att man ska bli bevis om att allt är levande, allt är organiskt på bordet. Här har vi den samma figuren, så har vi de grundenergierna som har blivit tegnade här. Och så ser vi att lungorna, hjärtat och blodet är isär knutet till födelsesenergin. Och så ser vi att intelligensenergin, den är knutet till hjärnan och nervsystemet. Och så ser vi nervregionen och fördöjelsen. Alla de organen är knutet till tyngdenergin. Och så ser vi att instinktsenergin är knutet till muskulaturen och hornen.
Och så har vi ett sällighetsenergi som ska vara indigofarben. Den är knutet till knollen och skelettet, alltså till benen inne i levet. Och så har vi könsorgan som är knutet till intuitionsenergi. Det syns man måste ge lite märkligt, men det är ju för det att det är den sista rest av den tappte kosmiska bevissthet på den tidigare utvecklingsspiralen. Mm. Så det är där sexualiteten har sitt säte i kursregionen. Så det är där. Men den sista resten ger inte någon bevissthet. Alltså den ger inte någon kunskap. Det är kun en sista extas. En medepacke för den tappte paradis, kan man säga. Ja. Om vi så kikar upp på stjärnehimlen så ser vi en massa lysande punkter. Och vad är det för punkter? Varför är det lysande? Och varför kan vi kun se lysande punkter? Ja, vad är det för något i verkligheten? Vad tror vi att det är för något? Vad är det för stjärnebild? Det är... Det er Karlsvognen. Ja, Karlsvognen. Det er altså et kort over en del i Stockholm, i bykort. Det andre var en nattebild. Og hvorfor kan man ikke se mer en lysende punkt? Jo, fordi at det var natt. Det var ikke noen belysning. Man kan kun se med hjelp av lyset. Men når sollyset kommer til, så kan man altså se det som finnes rundt om. Så vi ser det lysende punktet stedet vekk, men vi ser også noe midt imellom. På samme måte er det at når vi kikker opp på stjernehimmelen, så ser vi ikke det som er mellom det lysende punktet. Men vi har ikke sans til å se det. Men hvis vi ville ha sanser, så ville vi se at det er et mellomrom. Det er jo det som vi kaller sort materie og alt. Men det er jo... Så da forstår man måske lettere at det er organismer, leende. Men vi ser kun de lysende punkter. For det er der som vi har sansene i stedet. Altså kraftsenter. Men selvfølgelig er det noe midt i mellom også. Så jeg synes denne analogien ger en förståelse för vad stjärnehimlen är för något. Det är inte någon dekoration som vi ska... Ja, man kan glädjas över det, men det är inte kommit till för att vi ska ha något smått och kia på. Det är alltså levande väsen. Ja, vi lever ju i det som Martinus säger, mellankosmos. Här har vi ett... vi har alltså ett hus, ett trä, lite brons. Och så har vi något som ska vara ett människa. Men så om vi kikar långt ner i mikrokosmos så blir det först partiklar och tomrum. Och går man längre ner så blir det en tåre. Så ser vi ingen åt det i det hela tiden. Går man upp i makrokosmos så blir det partiklar och tomrum. Det vi kallar stjärnor. Och går man längre upp så är det kontoret. Det är ju det perspektiv som vi lever i. Men om man går ner i mikrokosmos så finns ju det ett... Alltså mikrokosmos, nu är det kun symboliskt menet här. Så självfölj sig det inte rosorna, men... De har ju en annan livsvärld. Den ser inte ut som sådant som vår livsvärld ser ut. Så när de kikar upp på vår mellankosmos så blir ju partiklar tomrum till sist. Så blir det en tår. Och de har ju också ett mikrokosmos i förhållande till där var de befinner sig. Och där finns alltså partiklar och tomrum. Och går de längre ner så är det tår. Men på samma vis kan ju vi se att i makrokosmos
Nu ska vi se här. De upplever ju att deras världen är ett mellankosmos. Och då ser det inte ihop på den måden, det är kort symboliskt vis. De lever i en helt annan livsvärld som är osynlig för oss. Men när de kikar ner på mikrokosmos som är vårt mellankosmos, så blir det stjärnpartiklar och tomrum. Och så blir det tåre till sist. Och de har ju också stjärnpartiklar och tomrum och en tåre när de kikar upp i makrokosmos. Så vi kan inte se innanens världen här. Det är alltså lokalt för oss. Därför tror vi att det må ju vara kedligt att vara jordklotsväsen som drar omkring sin axel och solen. Vad är det för livsupplevelse? Men det är ju inte jordklotens verkliga livsupplevelse. Och liksom vår organväsen eller cell, vad är det för kedligt att sitta fast i ett liv? Det upplever vi måske slet ikke, at det sitter fast. Det er kun perspektivisk. Så hvad er illusion, og hvad er kosmisk virkelighed? Ja, det er jo illusion alt sammen, men det er jo en nødvendig illusion. Og så findes det så en uafhængig verden. Altså vi er bare til at tænke, sådan som vi ser ut i vores perspektiv, sådan er det hele vejen ned i mikrokosmos og op i makrokosmos. Men det er det ikke. Fordi at vi sanser med øjnene og ørene, men jordklodsvæsenet har andre øren og øjne tilsvarende. Og organvæsenene og cellene har andre øjne og øren. Vi oplever med hjælp af det, som videnskabet kalder alltså synsansen, fotoner. Men om man går ner i mikrokosmos till en atom, vad upplever atomen med? Den kan inte uppleva med fotoner, den upplever med något annat. Och så ser ju världen helt annorledes ut. Och jag menar ju också att det där med yttre och inre, det är också en illusion. Och det förstår man måske bättre. Jag hade alltså glädjen att besöka Universal Studios i Los Angeles, och som är alltså förlystelsespark kan man säga, eller vad heter det, alltså en form för tivoli. Alltså bland annat, de upptar ju också filmer där, men det är också mest för människor som vill må sig. Och så finns ju sådana där attraktioner, där man kan sitta i en vagn, och den där vagnen kan bevega sig. Men den står still på samma plats, och så får man några briller på, tredimensionellt. Och så upplever man att man kör i full fart in och ser massor tredimensionellt. Och jag kan lova er att själv om det är kort synsansen och hörsansen, så är det verkligen realistisk upplevelse. Alltså det är slet inte kommer, alltså man kan inte. Man upplever inte den omgivande världen. Man upplever det som en ny värld som man kommer in i. Helt verklighetstro. Och så menar jag att, hvordan är det möjligt? Ja, det är ju möjligt, det är ju egentligen computers. Det är ettor och nollor. Alltså man har programmerat så att man kan uppleva det. På samma måde så det som vi upplever som vår omgivande världen, det är ett resultat av jagets skrivande. Jag menar att vi upplever ju något, och det går genom våra sanser in i hjärnan och bearbetas och till det andliga centret och till det andliga livet. Men det är ju först när det har bearbetats och när det möter vårt jag som det blir till livsupplevelse. Vad är det då som vi kikar på? Vad är det så som ger upphov till vår livsupplevelse? Ja, det finns ju inget annat än jaget. Det vi betraktar, det är jaget. Det var så ett jag. Det är kopien av jaget. Genom skrivämnen som ger upphov till hela livsupplevelsen. Men nu vill jag inte skrämma er. Alltså, vi ska bli förskräckta. För det är ju den verklighet som vi har att förhålla oss till. Och det är också det. Vad är tinget i sig? Det var väl Immanuel Kant, var det ingen liksom? Han talar om tinget i sig, tinget för mig. Tinget för mig, det är ju sådan jag upplever
världen. Tinget i sig, det är alltså jaget. Som är alltings alfa och omega. Vi har alltså en fälles inre verklighet. Jag är ju inte alene. Jag är ju samman med alla mina medväsen överallt. Vi har en fälles inre verklighet. De är skapt av samtliga levande väsen. Som allesammans omgör en och samma organiska enhet av kull och blod. Men man ska huska på att verkligheten kan upplevas på... det finns inte någon gräns för hur många måder den kan upplevas på. Men alla dessa måder att uppleva på samverkan sinsemellan är samarbete. Ja, det är också ett spörsmål, vad sker när vi blir gamla och äldres? Ja, det sker ju det att det organväsen som lever inne i oss, de har ju en annan livscykel. Så det är nog att uppleva mig mer än oss. När vi är små barn så är i verkligheten organväsena inne i oss. De är mindre utvecklade än vi som är liksom, vad kan man säga, värdfamilj på organväsena. Vi har ju utvecklade och de släpper mig efter. Och så när vi är vuxen ålder så kommer vi på hjärnhöjd. Och när vi blir gamla så har alltså organväsena utvecklat sig förbi oss. De överhäller oss. Och därför kan vi inte samarbeta mer. Och när det inte kan finnas det något samarbete mellan organväsendena och oss, så blir vi nöjda till att skilja sig. Och det är ju det som gör att vi måste dö fysiskt, bland annat. Men det är ju kommande fysisk död. Ja, men vi kan alligevel kommunicera själv om livsupplevelsen är illusorisk. Fördi vi har besläktade erfaringar och talentkärnor. För fortiden så upplever vi alltså livet på, vi har samma talentkärnor. Så jag upplever på en besläktad måde. Och därför kan vi förstå de levande väsen som har den samma upplevelse som oss själv. Vi kan förstå innan. Man ser lite baby livet för att man kan se på ett annat medmänniske om det är kär eller om det är någon som är glad. Eller någon som är kär eller någon som är vred. Det handlar inte kun om livet. Man tänker sig att det är något baby som är kul, som är glädd och så vidare. Men så är ju det att vi har fokus på medmänniskorna. Men om man kommer till dyren eller till plantorna så har man måste inte den medfödelsen och slett inte till mikrokosmos. Men man kan inte föreställa sig att det är levande väsen, så där manglar det empati. Och det är ju därför man slaktar dyren och spiser kur. För man förstår inte att de liksom oss är levande väsen. Så vår empati och medfödelsesämne där sträcker sig i orden för den som är besläktade med oss. Men det kommer ju ordvidas efter honom. Så att man lär och förstår att det är detsamma. Att de upplever oss och livet liksom oss och våra mikroväsen upplever oss och livet. Ja, så att... Det finns ju, om nu livsupplevelsen är något så skapt och något relativt, så finns ju det inte någon objektivitet i absolut förstand. Men man kan bli opartisk och det blir man kun genom allkärlighet. Och det är där som man kunde läsa direkt i livets bok. Alltså, vi får ju all kunskap från naturen och får hjälp med kosmiska analyser. Och när den sista slör faller, det är ju när vi inser av egen kraft att allt är så gott. Den kosmiska bevissthet, det är en tredubbel invigelse. Det betyder att man är invigd, icke kun i mellankosmos, men i makrokosmos och i mikrokosmos. Eller så är det inte någon riktig kosmisk bevissthet. Varför skriver Martinus det? Jo, det är ju för det att det finns ju vismän och de som har kommit långt i utvecklingen i östen för exempel. Men de har ju inte haft den inbjudelsen i mikrokosmos. De har inte kunnat förstå att man inte ska bränna sitt liv efter döden. För de förstår inte att det här, att vårt liv är ett universum som är befolkat av levande mikroväsen. Så en riktig kosmisk bevissthet är tredubbel. Inbjudelse, eller så är det inte någon riktig kosmisk bevis.
Ja, och det står så att livet är som en gudomlig teater och det är alltid happy. Det är alltid en happy end för de alla kommer att uppleva den högsta lycka och glädje undtags. Ja, vad är det som vi ska tänka på? Ja, det är självklart jordklodens miljö, men det gör vi också lite mer i det. Har människorna blivit bevisst själv om det har de kosmiska analyser. Vi ska ju tänka på att vad vi spiser, det är inte allt som är så gott för oss och för mikrokosmos och för livet. Det är ju det här med att vi slaktar dyr och spiser kul, men det är också att man intar stoffer och alkohol och tobak och allt möjligt gifter. Men det är också tankarna som är mycket viktiga. Det finns tankar som är giftstoffer och så finns det sunda, alkaliska tankar. Och det avgör ju vår sundhet också. Och så är det kärlighet till mikrokosmos. Så det här är ju det huvudområde som man kan arbeta med sig själv. Nu skriver Martinus att i Livets bok 2026 att vi icke blott ska älska vårt medväsen från mellankosmos och i det dagliga liv leva i harmoni och fördraglighet med dessa väsen. Men vi måste också, för att få den fulla normala liv, skapa beskyttelse för våra mikroväsen. I samma grad som vi icke lever sunt är vi med till att förringa eller ödelägga våra mikroväsenens liv. Vi må därför ha den nödvändiga sömn och vila. Vi må häva den absolut sundaste med och dricka. Vi må vända oss till att undgå de dödbringande nydelsemidlen, alkohol, nikotin, morfin och alla de andra för livsorganerna absolut ödeläggande stoffer. Detsamma gäller bevissthetsernäringen, vilket vill säga tankearterna. Vi må undgå det för den psykiska livsupplevelsen är en dödbringande tankearter. Den absolut sunda åndelige ernäring för människan är alla osjälviska tankearter. Och livsglädje och humor och så vidare så blir det solskin nere i mikrokosmos i organismen. Livets bok 6, 2205. Tankekraften är igen detsamma som den elektriska magnetiska kraft. Vid viss hjälp hjärnan försyner alla sina fysiska organer med livskraft och välvärde. Tankekraften ska vara till glädje och skapa lyst till livet. Där hvor den blir nedbrott på grund av vrede, hell, mörkt skrävne eller förföljelse från andra väsenas sida, där blir livskraften till livet och själen nedbrott. Så man ser vilken betydning det har med tankekraft. Atom- och elektronverksamheten sväcker sin väsens bevissthet och organismen stagnerar, blir mottaglig för sjukdomar och härjet av allskens levliga och mentala besvärligheter. Det kan komma till att betyda för tidig död och i värsta tillfälle flera liv i åndsvärhet. Tankekraften är således livskraften bär hela universums struktur såväl i mikrokosmos som i makrokosmos och mellankosmos. Människorna vet således icke att när de tänker i det ondes eller det dräpandes princips tankeklima kan det kun inkarnera mikroväsen av tillsvarande dräpande kvalitet i deras organism. Liksom när du tänker i livgivande princips tankeklima eller kärligheten så inkarnerar det där mikroliv eller väsen av tillsvarande livgivande natur i deras organism. Det är också därför som alkoholiker kan ha mycket stora vanskeligheter att bli fri från sitt alkoholbegär. För det är mikroväsendena, de råber och skriver, de vill ha alkoholställning. Så det är inte kungen själv som ska bli fri från alkoholen eller stoffet. Det är också de mikroväsendena som behöver att behålla. Det är alltså mikroväsen av ringare kvalitet. Men när vi lever sunt så tillträcker vi mikroväsen som är på en annan böljelängd. Och så må de dåliga mikroväsen, de må diskarnera. Och de må födas någon annanstans. Sedan kan det dessutom vara sådant att man är besatt av vanliga väsen som vill pröva och tilltrycka sig den alltså det berosande stoffet genom oss. Så att det är många faktorer som gör att det är svårt
att hålla upp med det dåliga vännen. Men vi bestämmer alltså vilken slags mikroväsen som ska inkarnera i vårt liv genom vår värmåde och vår livsmål. Och så skriver han i bisättelse styckord eller kapitelord, jag vill inte. Några människor i våra dagar lärde sig riva med av den äldgamle och för ett mycket primitivt eller hedensk bevissthetsläg stammande i det. Det går ord på att individernas liv eller avskälde det liv ska brännas. Så skylles det odelukkande deras ännu oändligt spinklig känslighet till mikrokosmos. Att deras fysiska leme är ett helt univers i vilket miljoner och åter miljoner av levande väsen blir skänket livets upplevelse. Är det svårt att höra? Att det är en lille världen i vilket tillsammans små väsen har deras kamp på det dagliga bröd, har deras sorger och lidelse, deras glädje och livslycka är lika bevis. Det betyder att det mikrokosmiska väsena, de lever alltså i sin dagliga tillvärse och de har sorger och bekymringar och glädje på sitt liv precis som oss. Men de lever i en annan livsvärld. Och vår tanke och vår måde att leva på påverkar alltså deras yttre, alltså deras omgivelse, deras livsupplevelse. Man ska alltså huska på att när vi dör, som man säger, alltså att livet är oberoligt, så betyder det inte att livet upphör omedelbart med mikrokosmos. Och då menar Martinus att man vill komma till det att man beskyddar sina mikroväsen i framtiden. För man vill visa den kärlighet som gör att man tänker på dem och skriver. Det har ju hjälpt oss genom ett helt liv. Och så är det klart att så är det allkärligt att vi hjälper dem att leva färdigt sina liv utan att det ögonblickligt blir dräkt. Det är en naturkatastrof det här med att man bränner sitt liv i mikrokosmos. Och så förhållande så är det något som vi ska komma väck från i framtiden. Ja, världensaltet. Det är snart färdigt. Så då behöver vi inte därför vara färdigt. Ja, det gör vi. Alltså, jag ändrar med att världensaltets organiska samarbetsprincip, det är den fullkomna kosmiska, demokratiska och frivilliga kommunismen. Kommunism är inte någon mänsklig uppfinnelse. Det är inte något som Marx eller Engels eller Lenin eller någon har funnit på. Det är alltså den moden som allt är organiserat i världensaltet. Att alla hjälper innan, alla samarbetar. Och det är det som ger oss helbredd. Om nu man tänkte att hjärtat ville finna på att jag inte samarbetar med lungorna eller med, alltså att alla går sin egen väg och tänker inte på det andra, så ville vi uppleva det som sjukdom. Men det är ju, när vi har en god helbredd så betyder det att alla organ, alla mikroväsen samarbetar med oss. Och vi är på böljelängden, vi är harmoniskt samman. Och det är verkligen det som ligger till grund för den kosmiska fullkomliga kommunismen. Så det är ett och detsamma, det är alltså sådant som alltid är organiserat i världsalltet. Ja, jag tror att det var mer.